jag är som värd för assistanskåren här då. Och det är stort. Vår höstmarknad är en stor grej. Det är en jätteviktig grej för bygden här då. Vi har ju en väldigt bred publik. Ja, det är från, två småsniglar som inte ens kan gå upp till pensionärer som inte kan gå. Ja. Vi tar ju hundratals selfies per dag och det är ju otroligt. Så det är ju, ja, man känner sig uppskattad. Men assistanskåren är ju, de är ett uppskattat släkte. Det är en uppskattad familj. Och synas i våra fall så här, det här är ju jätteviktigt. Det är ovärderligt. Ja, det är ovärderligt. Folk förstår inte hur stort det här är, det vi håller på med. Lördagens vinnare av assistanskårens väghjälp är... Vi har ju en väghjälp, assistanskårens väghjälp som vi vurmar för. Och vi har också en tävling där du kan vinna en väghjälp för ett år. Här kommer ju faktiskt vinnaren. Här kommer vinnaren. Grattis! Tackar. Vi får en sån där liten. Så, varsågod. Årets marknad har faktiskt varit väldigt trevligt. Mycket folk, trevligt folk. Tack så bra. Hej då. Hej. Hej. Välbekommet. Fan, det här var ju roligt.